Hej, Johan Hagesund heter jag. Jag driver ett bokförlag här i Linköping som heter DIB Förlag. Men just idag sitter jag här på Linköpings stadsbibliotek där vi håller på att spela in Digitellus, en digital version av vår årliga bokmässa här i Linköping. Men just nu ska jag faktiskt passa på att sticka emellan med ett litet boktips till bibliotekets julkalender. Och det boktipset kommer faktiskt från min egen utgivning. Det är en liten pärla som jag tycker förtjänar en lite större läsekrets. Det handlar om boken Dödspilotens son, skriven av Åke Stolt. Ett dokumentärdrama som handlar om flygets barndom i Sverige och utspelar sig här i Linköping, eller Malmsrätt och Malmen. Det är också ett fascinerande personöde om en person som befann sig precis på gränsen mellan det civila och det militära. Karl-Erik Karle Tellman. Han var alltså... Eh, han, han gjorde propellrar till flygplan och växte upp på en barberarsalong som hans pappa drev. Eh, och han eh, klippte och, och ansade piloternas skägg faktiskt i, i början av 1900-talet. Det är en välskriven bok med mycket spänning och ett lite tragiskt slut som jag rekommenderar som lite juleläsning. Tack så mycket!